Abborrfemman 2021 presenteras av Sportfiskarna. Stöd Sportfiskarnas arbete för hållbart fiske i friska vatten för alla. Leech, störst inom polariserande glasögon för sportfiskare. Darts, störst på småplock. Humminbird, premium ekolod för sportfiskaren. One Boat Network, tar ditt fiske till nästa nivå. Minn Koda, ledande på elmotorer sedan 1934. Ram Mounts, mångsidig montering av det du vill ha nära dig. Svedea, båtförsäkringen för dig som älskar sportfiske. Och av Forshaga Akademin, världens största sportfiskeskola. Mina damer och herrar, varmt välkomna till Abborrfemman som är tillbaka med en ny säsong och ett kärt återseende av vårt eminenta Abborrfemman-gäng. Hej och välkomna till hike i de värmländska skogarna. Ska vi försöka fånga lite abborre nu, Håkan och jag. Ja, och välkomna till Abborrfemman. Nu är det dags igen. Och Jonas och jag kommer som vanligt att göra allt för att bräcka de andra butikerna och sen de 3 utmanarteamen. I år fiskar vi sjöar, så det blir sjöfiske. Det blir det. Djupa fina sjöar som vi gillar att fiska i. Det är vårt fiske helt enkelt. Så är det. Så vi ska göra allt som står i vår makt för att bräcka. Vi måste ju vinna som vanligt. Så är det ju. Förra året det var bra, men nu tänker vi spänna ribban lite mer för det har varit lite haveri där på början. Nu kör vi hårt från början tycker jag och sen ännu hårdare. Sen ökar vi. Ja, som vanligt. Ja. Chip. Chip, chip. Nu är det dags igen. Abborrfemman 2021. Träffa alla goda andra butiker som vi har tävlar emot. Och det är ju lite utav våran hemmaplan det här. Så att det känns riktigt bra. Det gör det. Vi har haft lite stolpe ut tidigare kan vi väl vara överens om. Men i år ska vi ta det hela vägen. Alla har samma grejer att fiska med som vanligt. Och ja, det är lika villkor för alla. Vi har hemmaplan. Nu är det våran tur. Nu är det våran tur. Då var det dags för Abborrfemman igen. Och i år är det ju 3 sjöar som vi ska fiska. Och i år så fiskar vi med Björn. Som egentligen är gäddfiskare. Så vi får ju se hur det ska gå. Eller vad säger Björn själv? Ja, det blir inte helt lätt. Ställa om sig från de där stora till de här små tanksen. Men det ska bli fruktansvärt kul. Det är ju faktiskt ganska enkelt att ha med sig Johan som är en riktig abborrkung. Men jag kan också kanske tillföra lite grann i form av lite andra infallsvinklar. Som jag hoppas ska kunna bringa oss lite ett annat resultat. Det var ju bra resultat förra året måste jag säga. Vi hade ju en fruktansvärt bra dag 2. En magisk dag 2. Men det räckte inte hela vägen fram. Nej. Så kan det vara. Så i år, då är det dags för oss att ta hem det här. Jag känner det i hela min kropp att det är dags för oss. Nu kör vi. Nu kör vi. Nu är det dags igen. Det var allt för länge sedan. Na. Ja, då har vi varit ute på vägarna igen och kört en liten bit för att ta oss upp till de djupa värmländska skogarna. Men åka bil är du glad i alltså. Det är bara att sitta i bilen, njuta, låta Ridder Ruda sköta skitet. Kommer ju upp här till Värmland. Abborrarnas paradis. Där vi helt enkelt ska bara slakta upp en massa abborrar. Fast vi inte är riktigt vana vid det, men skitsamma. Vi är ju sportfiske egentligen. Yes. Ja, vi får se hur detta slutar.
Djupa spricksjöar, klart fint vatten. Ja, men det ska vi nog kunna bemästra, tycker jag. Vi kommer väl göra vad vi kan i alla fall. Absolut. Så man får väl säga, nu kör vi. Yes. Då var det dags igen. Nu är det Abborrefemmeren 2021 och vi är tillbaka och tackar som alla för. I år har jag med mig en ny teammedlem, Marcus Herster, Daddy Mac här, som ska kämpa med mig här de närmaste 3 dagarna. Och vi har haft ett par rätt tröga säsonger i Abborrefemmeren, så vi tänker att vi ska försöka ta till det här i år, eller vad säger du? Det tror jag på. Det är riktigt kul att få chansen att vara med i en sån här produktion. Det är lite av en dröm som kommer i uppfyllelse. Och vi fiskar ju insjöar i Värmland nu. Och insjöfisket vill jag kanske lite kaxigt säga att jag kan. De här sjöarna, de tror jag blir kluriga. Vi har hunnit rekfiska någon av dem. Och det har väl gått lite blandat. Men det är spännande. Det är coola vatten, ja. Det är spännande vatten och det är ju... Ja, jag tycker det ska bli riktigt häftigt. Alla har ju möjligheten att dra riktigt stora abborrar här. Det går ju stora insjöabborrar. Ja. Och vi kommer vara ett av de lagen som gör det. Så är det. Så är det. Vi ska ta en tank i år. Vi får se hur långt det räcker. Men målet är att vi ska ta en riktigt stor abborre. En riktig tank, det är drömmen. Ja. Så häng med, nu kör vi. Vi är alla här för att vi älskar abborrfiske. Och jag måste säga att det är riktigt roligt att se er alla igen. Men nog med trevligheter, ni är också här för att tävla mot varandra. Och ett utmanarteam som alltid som kommer komma in med nya och fräscha krafter varje fiskedag, alltså 2 episoder. Er utmanare idag som lotten föll på är Team Westin! Oh my God! Varmt välkomna tillbaka till Abborrefemmaren. Team Westin, det är alltid lika roligt att se er fiska och ta er an vatten i de här tävlingssammanhangen. Ni har ju verkligen visat att ni kan anpassa er till alla fiskesituationer och brukar ge våra eminenta butiker en rejäl utmaning. Idag är ingen annorlunda. Nej. Vi är långt hemifrån, vi är på värmländsk mark och vi är superladdade. Vi är ju en miljö som skiljer sig fullständigt från de vatten som vi brukar fiska i. En stor, djup klarvattensjö i Värmland med abborre som ofta jagar nors- och siklöja. Ofta rör sig pelagiskt, ofta är väldigt aktiv, väldigt rörlig. Så det är inget lätt fiske det här, alltså, det har vi sett under träningsfisket. Vi tror vi har en taktik som fungerar. Vi får väl se. Vi har en bra känsla efter de 2 dagarna vi har tränat då. Och vi vet att de andra är revanschsugna. Vi vet att de har tränat mycket. De har med personal som bor vid sjön. Vi är lite underdogs här, men vi ska göra så jäkla bra vi kan idag. Plus att det ska bli, alltså det har varit riktigt kul fiske här så att oavsett så blir det nog en rolig dag. Det tror jag. Det här kommer bli skitbra. Kör hårt! Butikerna och utmanarteamet är redo för den stundande drabbningen. Men innan vi drar igång tävlingen ska vi gå igenom reglerna. Teamens 5 tyngsta abborrar per fiskedag räknas ihop och ger poäng om 1 till 6. Utöver dagspoängen har vi som tidigare år även Big 3-poäng. Teamens tyngsta fisk per fiskedag räknas ihop i slutet av hela tävlingen och 1 till 6 Big 3-poäng delas ut. När säsongen är slut slås dagspoäng ihop med Big 3-poäng och en vinnare kan koras. Vi kommer som vanligt att gå igenom resultaten under tävlingens gång, men nu är teamen redo för start. Låt Abborrefemmaren 2021 börja! Direkt. Ja. Jag har hittat dem direkt. Men det är problem för det ligger en till båt här.
Ja, nu kommer de. Ja, nej! Ja, första kastet fisk. Bättre? Ja, bättre. Oj, han är bra. Nej, riktigt fin. Så är det alltid med wobbler, alltså stora fiskar. Man måste vara försiktig. Ja, yes. Kastar du ögonen. Ja, var är de? Första kastet. Första kastet på Baby Bite Deep Runner. Superfina abborre alltså. Ligger i facket. Tankar. Stefan vet du. Jävlar. Skit också. Jäkligt fin fisk. De är så starka nu den här tiden på året också. 96. 0,96. Protokollet. Superfisk alltså. 0,96 på Baby Bite Deep Runner. Den kommer vara jättebra idag. Det har varit en stor favorit på den här sjön under reket. Snyggt. Och så 6,47. 6,40. 6,45. 6,40. Team Westin börjar med en toppfisk. De blir inte helt otippat farliga idag och sätter direkt press på våra kära butiker. Ja, men vi kommer börja dagen här ute på ett djupområde som kan hålla aktiv fisk så här på morgonen. Så vi börjar fiska ganska högt upp i vattenmassorna. Jag ser att flera av de andra lagen tänker lika. Westin har redan kommit igång. Och sen får vi se. Funkar inte det här så kommer vi söka oss vidare in mot grundare. Kanske fiska lite shadtees på botten. Men jag tror vi kommer smälla på ganska snart här. Men vad är det? Det är dansken. De har eller böjda oss. Alla tänker exakt likadant. Det är måsar som fan uppe. Ja, men det är på det grundet ja, jag snackar. Vi kör upp så. Kör. Är ni med? Ja. Ja, nu ska ni få se här gott folk. Vad jag får godbitar i min box. Vi brukar ju plocka fram några specialfärger inför varje sån här föreställning. Och i år har vi plockat fram 5 riktigt heta färger på shadtees. Och en liten nyhet. Bulltees. En mindre version till abborre. Riktigt fin. Jag tror den här kommer att rocka. Den har ju den här härliga rullande gången som många Westin-drag har. Och sen har den här lilla bulliga kroppen som kan vara jäkligt het att fiska med i de här klarvattensskärarna så den syns lite mer. Så den ska jag köra. Snaskarborren. Morgonfisket är otroligt viktigt på många vatten när det gäller abborrfiske och inte minst på sådana här relativt klara sjöar tycker jag ofta det är ännu mer utpräglat att morgonen det är som ett helt annat vatten så att vi är lite stressade nu här i början för de första timmarna här kommer att bli otroligt viktiga tror jag. Särskilt när det är klart väder som det ska bli idag då blir de än mer skygga och tröga när solen har kommit upp ordentligt så att första timmarna här gäller att vara med nu så nu kör vi. Vi ligger och fiskar ett sånt här ställe som är ett typiskt morgonställe egentligen på abborrsjöar, klara vatten. Ett sånt här ställe som fisken försvinner efter att solen har gått upp ordentligt. De går in och jagar aktivt på morgonen. Sund, grundområden med mycket betesfisk. Det är sådana här ställen som kan vara hur bra som helst på morgonfiske. Men rätt vad det är så är de bara borta och då får man börja leta andra platser. Vi börjar nu med att fiska med olika beten. Håkan kör med cranks och jag kör med jigg. Får vi se vad som är melodin för dagen.
Vi ser lite, vi har, om du kollar här, vi har riggat upp en Humminbird 360 Mega. Där ser man lite längst ner till vänster i bild så är det 2 ekon. Det är 2 stora abborrar. Så att vi är i rätt område, de finns här. Det är bara att vi ska få dem att nappa på våra grejer också. Jag funderar väldigt mycket när jag fiskar. Tänker och klurar och tror en massa saker, har en massa teorier. Vi får se vart de kan hålla hus. Nu ser vi ingen fisk på ekolodet. Och det är lite illavarslande. Ja, men vi sover ju direkt, fisk. Jo. Det är ju fiskar i faggan. Bara hitta de stora grupperingarna med fisk. Då nyper de. Med stora grisaborrar. Ja, nu är det dags för gäddfiskan att göra entré i abborrfemman. Och vi har kommit till första spotten. Det är precis lite morgonljus som har kommit fram. Och vi har valt att börja och fiska grynner. Försöka fiska kanter, fiska mellan 7 till 11 meter. Där vi tror att de kommer vara mest aktiva nu på morgonen. För att sen gå över på lite annat typ av fiske lite senare på dagen. Vi hoppas att vi kan... Jag tror faktiskt, om man ska vara helt ärlig, jag tror faktiskt att man vinner på morgonen. Så jag hoppas att vi kan få några bra här nu. Vår plan idag är ganska enkel egentligen. Det är att först fylla pappret. Det är liksom nummer 1. Det är en jättesvår sjö och jag menar det är... Alltså du kan gå härifrån och blanka. Det vet vi. Så att nummer 1 blir att fylla pappret. Och så förhoppningsvis så får en av de lite större individerna. Får vi 3,5 kilo idag är vi jäkligt nöjda. Det kan jag säga. För egen del då. Så får vi se vad som händer när dagen lider då. Samtliga team är nu i full gång på denna sjö där morgonfisket denna årstid kan vara helt magiskt. Och de första timmarna är som vanligt superviktiga för det team som lyckas få ihop en trygg grund att stå på. Går det inte ihåg? Yes. De är så satan starka och på wobbler. Oj shit alltså det är... Oj. De är galet starka alltså. Det är så jobbigt. Det är alltid ångest på wobbler alltså. Ja det är läskigt att drilla på. Det är viktigt att ha spö som är lite mjukare när man fiskar wobbler. Oavsett vad med en krok. Helvetes. Jävla nära är de. Snyggt! Bra Jörgen. Han var gött. Den är fin alltså. Baby White Deep Runner ännu en gång. I färgen Headlight. Jäklar vad coolt. Här, andra fisken. Baby White Deep Runner. Här i färgen Headlight. Supersnabbt vevad, alltså det går inte att veva långsamt. Det är verkligen turbofart, mikropauser. Annars så, de bryr sig liksom inte. Och det gäller att vara med nu för det här är riktig morgonrace alltså. 1300, sjukt fin fisk. Stark. Får den gå tillbaka. Det är väldigt aktiva fiskar som vi jagar så det är, i den här sjön så är det viktigt att utnyttja elektroniken och jag tror alla båtar kommer att utnyttja side view och sånt för att kunna se fiskarna. Och det som är bra i det här är att det är mycket sandbotten så att fiskarna syns väldigt tydligt med elektroniken. Men det är viktigt att använda elektroniken i sådana här sjöar. Så är det mycket lättare att hitta fisken. Fisken är så extremt rörlig här. Det är fortfarande lite så sommarmode på dem. Alltså de är extremt rörliga och stiger både upp och ner i vattenlagarna och rör sig jättemycket. Så ofta hinner du bara få en fisk liksom, sen splittrar stimmet och är borta. Så man letar vidare. En fantastisk fisk. Baby White Deep Runner. Och ja, 11,60. Hur fint är inte det så här på morgontimmen. Och det är otäckt att drilla fisk på wobbler, storfisk. Speciellt när sommartiden är så starka och slår med huvudet. Så jag tar tillbaka den.
Därför kör vi gärna lite mjukare spön. I den här sjön så väljer jag att köra haspel för det är viktigt med långa kast, snabba kast. Snabbt veva in och allting, det är väldigt enkelt. Då kör jag gärna med Finesse TNC 15 gram, antingen V6 eller V3. Så det här är fantastiskt allround-spö för att köra både wobbler och jig och allt möjligt då. Så det är perfekt spö för det här. Inte för styvt, tappar man inte fisken. Kör man multirulle så har vi V3, Finesse TNC 15 gram. Eller Finesse Crank som är lite mjukare och gjord för renodlad crankbaitspö. Så kolla in dem om ni är sugna på crankbaitfiske. Nu har vi 2 riktigt bra fiskar och en okej fisk. Det är en bra grund. De står rörningar över botten allihopa. Oj, nu är hela vägen där. Jävlar vad simmar runt där borta. Ja, det här var inte den start vi hade hoppats på. Nu har det snart gått en timme. Vi brände stort sett hela första timmen med lite GPS-stul, sul med elmotorn, stul med diverse myggor, linor, grejer, trassel. Som inte får hända när det är tävling. Det hände tyvärr idag. Det var ju lite frustrerande att hålla på att glida in i Vestinbåten medan de hovar fisk. Men ja, det är bara att kämpa på. Det kommer fler chanser. Jag tänker att vi åker och söker fisk på andra sidan. Där ingen annan har nött än så länge. Här har vi gett några försök. Team Sporting upplever en dålig start och bestämmer sig för en förflyttning, vilket förhoppningsvis är rätt beslut i detta läget. Fan vad de ser ut att ligga kloss på varandra där. Ja, men de kanske har figar. De har en klassisk svensk fika. En fika. En fika. En värmländsk fika. Tjo! När du fiskar abborre på sommaren så föredrar jag att fiska med små ettriga wobblers. Och man kan faktiskt gå upp lite mer storlek för abborrarna är faktiskt glupskare än vad man tror. Vi har ju 18 grader i vattnet så det är varmare att hoppa i plurret än att stå här uppe i båten, som ni kanske ser. Så abborren är jäkligt, den rör sig mycket, den jagar betesfisk och hela den här biten. Och det är därför vi fiskar lite som vi gör. Vi försöker drifta, ankra lite grann och bara försöka fisk. Sen vet jag att många av våra kollegor / konkurrenter, de är ju glada, de letar ju mycket, förlitar sig rätt mycket på sin elektronik och så ankrar på spots och kan faktiskt ligga på de spotsen i flera timmar för de vet att det är liksom ett stråk. Men ja, vi alla är olika ju. Eller hur, Röstan? Absolut. Det är nästan tur det. För vad tradigt det hade varit att se ut om alla ser ut som mig. Ja, eller mig. Oh, ja. Det är väl ett grant stycke. Ett måste när det är sånt här, annars har du världens huvudvärk när dagen är slut. Dra på en av våra nya kostymfärger, Smurfen. En färg som jag tänkte direkt när jag såg första demon på den att den skulle passa den här typen av vatten. Så att vi får se om den gör jobbet när de vanliga grejerna inte riktigt har lyckats än. Tror du var ute för sent eller? Ja, alltså, ja, lite, men alltså jag har ju haft bra fiske ända fram till klockan 10 här. Ja. I alla fall, så att det är inget som nödvändigtvis är så, men det brukar ju bli bra direkt första ljuset liksom. Då drar de igång och jagar här i sundet. Och sen är det lite olika hur länge det håller på. Det som kanske störde mig mest var att även liksom den här tiden på året, även senare, så brukar man se ytjakt. Alltså de smäller så ytan så du ser det även i de här krusningarna. Och måsen är igång och jagar. Och det var ingenting sånt nu på morgonen. Det kändes inte riktigt bra. Det är ju ganska mycket. Där satt det. Nej! Gud, vilket hemskt vidrigt mothugg jag gjorde där då.
Ja, men det är inte mycket med. Jag stod och skulle prata och ja, den där var ju på verkligen. Jag fiskar med Baby Bite Deep Runner. Försöker att trigga de här ganska snabb invävning som melodin för sådana här. Inte stå fortfarande liksom 18 grader i vattnet så, och stå och smyga hem betarna, det är inte rätt taktik. Har inte varit när jag fiskar på hemmaplan heller nu, utan snabb invävning, antingen jerkbaits eller crankbaits i hastighet. Oregelbunden invävning eller helt statisk invävning med korta spinnstopp. Man ska inte ha för långa spinnstopp, för abborren måste reaktionshugga, så den ser betet, uppfattar det, jagar efter och sen är det bara att det är bara att köra. Mata på. En gång. Oh, jävlar! Där högg en. Nej, det är inte den vi ska ha, men första fisken. Du vet, den där gamla skägget när han trixar och kolla grejer. Här. Snaskarborren. Och nej. Jo, ja. Bulltees. Nya Bulltees. Ja. 10 centimeter. Med en spinnarrygg. Det funkar du. I'm impressed. Är du impressed? Bra Jonas. Nu har vi vägt den här lilla rackaren. Han vägde 270 gram. Ja, det är inte mycket. Nej, men det är inte lite heller. Nej, men det är vår första fisk. Det är bra Jonas. Nu får han gå tillbaka. Ska du simma då? Du, hämta stormamma. Gammelmormor. Hej då! Varför lägger en massa båtar här då, Björn? Jag vet inte, vi har inte fiskat här någonting. Vad vet de som vi inte vet? Ja, tydligen någonting. Vi ska inte dit, vi åker vidare till det andra stället. Ja, vi stannar väl till på en helt oprövat ställe. Vi har aldrig kastat här, vi har bara åkt förbi. Såg några fina ekon där. Ja, lite djupare grinna. Toppen är inte mer än 7 meter. Och sen är det... Men det är mellan liksom 2 jättestora djup. Så att vi kan väl lägga en 10 minuter här för att se om vi kan få något svar. Frågar om det där är gös eller om det är abborre. Där hade jag någonting som... Hade du på? Nu. Ja. Kom igen. Där är abborre. Det är bra. Det är bra. Eller bättre. Yes. Ja, där Johan! Såga! Härligt. Härligt Johan! Bra start! Mycket bra start. Skönt att vi bara stannar till på en grynna så här. Och sen helt plötsligt får vi svar. Det här är det vi behöver. Kolla Björn. Nya färgen. Hur grym är inte den? Fan vad grym du är Johan! Och i år kör vi med Sportfiskarnas våg. $99. 99. 990. Boom! Fan vilken bra första fisk. Så, härligt. Bra start. Bra spot. Ja. Jiggade på botten med en ny färg som kommer snart. Shadtees 9 cm. Ser riktigt fin ut faktiskt. Det var en av dem där, kan jag lova det. Hör det vi behöver! En fin abborre för Team Jiggar.nu som tillsammans med Team Upplev har en fisk på pappret. Scoreboarden domineras i detta tidiga skede av utmanarteamet Westin med sina 3 fina abborrar. Vilken start för Jörgen och Daniel! Det är här lite bra, de kryssar runt. Localsarna åker också runt. Jag tror fisket är lite segare än generellt nu. Känns lite som det. Tanken på att man ser rätt mycket fisk men de bryr sig inte. Vi har ju fått en rivstart. Ja, första kastet. Sen så vi borde kunna klämma upp någon till här. Ja, men får vi en till nu så går det fint. Vi ska ha alla över kilot idag. Det är ju lätt ett mål. Som är långt ifrån omöjligt.
om det är något så lunda ordentligt idag. Om vi ska leta i något nytt område. Jag tycker vi kör stormotorn och bara bränner runt här lite grann. Snabbt och aktivt. Det känns som det har hänt någonting nu. Nu är det bara puts väck liksom. Ja. Vi ser om vi kan hitta ett område med aktiv fisk. De är spårlöst försvunna nu bara. I den här sjön så är det inte värt att fiska där man inte ser fisk. Alltså, det är så oerhört viktigt att se fisk. För att man ser dem väldigt tydligt. För det är stora abborrar och botten är ganska mjuk så att det är lätt att se fisken i den här sjön. Så att ligga och fiska där man inte ser någonting, det är helt meningslöst. Ja, faktiskt. Med lite tur nu så kan det här bli det roligaste vi någonsin har gjort i en produktion. Jag och Jörgen satt igår kväll och delade upp en hel form franska. Vi ska ordna tidernas mösstök till våra konkurrenter, tänkte vi. De har något att göra nu när fisket är segt. Jag fixar den. Ska vi göra det i höjd med giganten typ? Jag vill ju närmare lilla ön och här är ju inga måsar i området som så. Jag är rädd bara för att de inte ser, att inte böjda ser det då. Ja. Om de ligger och fiskar hitåt med ryggen mot varandra. Kör bara. Det är så kul. Det är så roligt. Och larvigt och barnsligt. Men det är så jättekul. Om det här funkar, det kan bli så roligt det här. Jag skulle bara hoppas att vi inte går på grund eller någonting. Karma liksom direkt. Nej, nu måste vi ha lite förändring, va? Jag ser lite måstyk där borta också. Här kommer det vara typ 3,5 till 1,5 meter. Och crankbait. Crankbait. Stenhårda hugg i vevstoppet. Jag räcker upp en riktig jävla stenbumling. Bulltease här i jävla fin färg. Smurfen. Blåsvart. Den är helt som ett strykjärn den här. Vad sa du, vad djupt hade vi här? Mellan 3,5 och 1,5. Det går upp och ner. Vi står... Då kan jag köra nya bassbiten här. Jag kan köra den nya smurfen. Blåsvart här. Den är ju så het som... Så det är bara dynga om det. Jag måste köra den. Det kan inte hjälpas. Du kör med den som går en meter ner bara, eller? Ja, kör bassbite. Ja, den går ju mer än en meter. 2 meter. Ja, det är den. Det är bottenflärningar. Det är det. Nej. Har den? Ja. Det är gädda, tror jag. Ja, det är gädda. Fick jag kände det var en gädda. Dagens första napp. Tyvärr var det fel färg på grabbarna. Det var inte den här vi hade behövt. Men det är bara att cranka på. Då ska vi lura böjda spön, så säger jag ja! Så ska vi se om de reagerar. Är du beredd? Japp. Japp! Ja, jag fick reaktionen. Snask! Va? Ja, men det är ju sanslöst. Den är godkänd. Nej, den... Fuck you lol! Jo! Den är godkänd 25 centimeter. Thank you Jesus! Bra röstan! Inget monster på något sätt, men gött med första fisken. Ja, för helvete. Snyggt giganten, er första fisk på pappret. Team Böjda Spön verkar ha fått syn på något efter att Team Westin passerat dem. Där. En mås som dyker. Ja, det har samlats ett gäng där uppe faktiskt. Det behöver inte vara många abborrar som jagar upp löja ytan för att det ska bli mycket mås liksom. Det kan ha varit några individer bara. Nej, han blåser vidare. Och oj, titta jämt oss. Det jagar jämt oss. Ja.
kastar du först. Och jag kastar över dig. Så jag hamnar bakom Matilda. Nej! Bra. Ja, nej! Med uppe där. Uppåt gick de. Är det småfisk eller vad fan? Han är inte jättestor. Är du med? Han är stor. Fan vad gött. Han högg. Fan vad gubbjäveln slår till. Ja, den här gynnaren högg på en Baby Bite Deep Runner. Fiskad i expressfart som jag snackade om förut där. Att det bara veva på så här. 18 grader i vattnet. Veva på bara. Pang sa det. Pang, kul. Fin fisk, 560 gram. Som är kul. Har vi 2 godkända. Vi måste ha 3 till. Fullt papper är det som gäller till att börja med. Ja, jag släpper i den här. Ja, då är de ju här och cirkulerar. Vi har sett massa fina ekon. De kliver in under båten. Vi har satt dem lite grann på sidan här. Jag förstod att det skulle vara bra. Mellan 2 stora djup är det här. Måste placera här. Det är helt spratter i kroppen. Ja. Kung! Här är inte lika stor, tror jag. Kommer nu. Fortfarande. Nej, det är en godkänd fisk. I varje fall. Johan vet du, helt som strykan. Jajamän. Den var inte stor, men den är ju fortfarande godkänd. 390 vägen. Jag har inga som helst problem med att skriva ner alla dina fiskar, hova dina fiskar så länge du fångar dem. Jag kan vara din gast idag om det är så. Inga problem. Några under oss. 2 fina som har följt med in. 100% att de har följt med in. Ja. Nej, det här är inte jättebra. Ja, det spelar ingen roll. Plocka upp den från botten bara. Du behöver inte lyfta det över havet. Nej, det är 25 i varje fall. Okej. Det var 0,26, det blir skitbra. Det var 0,27, men 0,26 blir jättebra. Blom. Jag såg och tittade där, så när jag lyft så satt den ju bara där. Ja. Vi har en stor platå som går ut som en förlängning av ön här. Och där har vi haft korta sådana här intensiva huggperioder emellanåt när vi har tränat. Det har varit mer mitt på dagen. Ni får väl se om det är någon fisk nu. Ja. Litet gäng med gremlins. Ja, det är det. Gäng. Ja, lite till höger om solen. Kom igen nu. De står ju djupt ner, men med lite tur så... Är de på G? Ja. Oj. Där kom de. De är helt vilda. Så det hela stimmet är verkligen med. Otroligt. Här kommer det sådana små. Men det kan vara om vi får den på pappret i alla fall. Jag tror inte ens den håller måttet, va? Jo, det gör det. Är den 25? Ja, får den på pappret i alla fall, det är viktigt alltså. Det kan bli viktigt en sån här dag. 360. En liten spjuver. Släppa tillbaka. Här kommer en till. En spjuver. Passar vi på. Noterar den också när vi är igång. Det var en grann bit. 290. Jaha, då tar jag och noterar dem då. Fullt papper är ju fullt papper liksom. Det är viktigt att få det. Den här dagen kan gram vara jäkligt avgörande. Oftast är gram väldigt avgörande tycker jag. Jag tror att alla lider över oss. Ja, det tror jag också. Det är jag ganska säker på. Men jag tror att
2 eller 3 av lagen. Westin, Böjda. Westin och Böjda tror jag har lyckats väldigt bra. De har nog fyllt pappret med kilosfiskar. Sen har vi... Sen tror jag något mer lag har lyckats pricka rätt. Sen tror jag också att det är något lag mer än oss som kanske har haft otur och lite tufft. Men någon fisk har nog alla fått. Förutom vi. Att giganten är en super outsider. Ja. De har inte så mycket koll på vattnet. De vet var det är bra med fisk. Där åker de dit och där stannar de och så nöter de upp den. Och så får de en stor. Det har de gjort i alla gånger vi har tävlat i alla produktioner. De har väldigt få platser. Men de platser de har, dem fiskar de. Kör nästan ingen båt. Och kör man ingen båt, då har man betet i vattnet mycket mer än alla andra. Och ju mer man har betet i vatten, desto mer kan det nappa. Det är inte svårare än så. Och på tal om det tycker jag att vi ska åka lite båt nu. Ja, exakt. Peter Pan och Olle Lockøy och Fedmole och Askepot och Anders And och Jesper Fårkylling. Håll du käft för Jesper Fårkylling. Han gillar du att snacka med. Ja. Olle Lockøy. Ja, dansken kan översätta det, men han lär inte höra det. Det är en Jesper Fårkylling är Benjamin Sursa. Yep. Och sen danskarna, de har... kan du höra fårkyllingarna? Fårkycklingarna. Det är en Sursa. Finns bara... Jag lovar, det är det roligaste språket. Ja, vi har kört runt och letat lite grann nu. Det är tufft. Vi märker ju, vi skopar ju inte bara. Vad heter det? Så vi har kört faktiskt och letat lite grann och se om vi kan hitta någonting på den här side-imagen. Men så såg vi 2 fiskar som vi stannade och kastade lite grann på. Men ja, nej, de var inte intresserade. Sen var det ju någon killar som ligger och små trollar här, alltså glindrar med någon wobbler. Jag såg de fick en liten abborre eller lite i stil med den röstarna fångat. Så att fisk är ju i alla fall. Det är bara att man ska crack the code. Nafsiga. Där satt en jävel. Men den är inte någon av de större, men det är en fisk i alla fall. Du ankrade, va? Oj, nej, den är ju inte ens godkänd. Kolla först. Oj, lugn vännen. Ja, den är godkänd så sett, men det är ju ingen vikt. Oj. Det är ju ingen vikt alls i en sån här liten. Alltså, tvinga mig inte att väga den lilla stackaren. Större än så här, det får vi på ett annat ställe sen om vi måste ut och jaga mindre fisk. Det gör vi det. Ja, dagens första abborre i alla fall. En av de mindre man kan få här tror jag. Nu får han simma tillbaka och äta upp sig. Är det de här som har legat och nafsat oss idag? Ja, det är det jag funderar om det är... Det brukar inte vara så mycket småfisk här att dra på morgonen alltså. Men det stämmer ju bra med att vi bara har haft nyp i paddlarna och små stötar. Så det kan vara så jävligt att det är det vi har haft på den här kanten nu. Där. Den är inte heller kanske lite större än den förra, men inte mycket. Det är samma storlek som den förra. Det kanske är så illa att det är såna här som har kommit in och jagat här nu. Ja, vi ger det några minuter till och hoppas att det står lite större fisk runt de här småttingarna. Det är bara till att kämpa på Team Böjda Spön. Innan vi går vidare har vi några ord från vår huvudsponsor Forshaga-akademin. Hallå, Lilleman här, Sportfiskeakademin. Vill du ta fisket till en helt ny nivå? Då finns utbildningen just för dig. Där kan du läsa om sportfiske och sportfisketurism. Du kan läsa om fiskevård. Gå in och titta på forshagaakademin.se. Läs om våra utbildningar på gymnasiet och yrkeshögskolan. Ha det gött! Vi har sett nu en grupp abborrar här ute på vänstersidan. In i en liten vik. Får vi se om de vill nappa här. Det är inte bara det att hitta fisk, utan man måste hitta huggvillig fisk också. Abborren är jäkligt svår nu. Precis när sommaren ska bli höst.
Det är som vi när det börjar bli vinter, vet inte riktigt vad vi ska ta oss till. Men lite så är det. Se om man ser någon fisk. Nu står de där ute. Ja, det är ju hett här. Det finns ju fisk här, men vi måste bara jobba på. Försöka nöta upp dem. Mycket svårt fiske. Det är alltid sådär när man ser stor fisk på ekon, då vet man ju att man är i rätt område i alla fall. Det är värre att famla i blindo som sagt. Ja, de är mycket tjurigare, de värmländska abborrarna än de vi har hemma. Jag tror jag de är riktigt arga. Det är väl, jag vet inte. Det är väl allmänt känt att senhöstfisket är ju alltid sådär. Då samlar ju abborren ihop sig på djupare vatten i grupper och rör sig inte så mycket. Då är det lättare. Och det är konstigt, men då är de samlade och mycket lättare att kontakta dem än när de fladdrar omkring som de här gör. Och det här är liksom, här gäller det att tajma precis rätt läge när man spinner in betet så man kommer framför dem. När de är i förflyttning, då kan man på. Annars får man titta på. Oj, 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 vilka abborrar det är. De står ju kvar där inne. De står där. De psykopat. Jag hade en kompis en gång, han hette Psykopatrik. Nej, han var... Nu börjar det. Jo, han var inte helt hundra i järnkontoret. Det blir jiggbyte. Nu ska vi prova kräftan. Precis. Kräftan funkar ju förra säsongen så vi tar och provar igen helt enkelt. Se om vi kan få någon bättre fisk på den. Ja, det är ju kräftkungen Johan. Ja visst. Lugnt. Ja, första kastet. Det här är bättre eller? Nej, den är inte alls bra men det var fortfarande en fisk på första kastet. Ja. Jävla kung alltså. Nej men jag är hovmästaren då. Nej, inte stor alls den här kan jag säga. Den sitter ju in i munnen om man säger så. Så vill jag ha en lite större fisk. Ja, vi får gärna till. Andra kastet. Ja, det är bättre. Bra där Johan. 2 kast. 2 borrar. Ja, jag vet inte om man är så mycket bättre men den är lite grann. Lite bättre i alla fall. Ja. Nej, det var det inte. Jo, det var. Okej. Number 5. 5 godkända. Nu är det bara uppgradering som gäller. Fan vad härligt. 2 kast, 2 fiskar. Det är inte illa. Jo, lite större var den där. Ja. Det känns som en 400 kanske. 430. 43. Ja. Ja. Oh. Ja. Oj, vilken tur alltså. Jag tog den där. 04. Johan. Boom. Ja. Oj, nu kommer de. Bra. En liten. Är det? En liten. Så. Bättre vi drar några sådana mellan varven så det händer någonting. Bättre än ingenting. Det var ju just här i ett stim småfisk man fick den stora. Ja. Den kommer från ingenstans. Kan ju överraska så det är bara att fiska på det vi ser. Mm. Det var ju lätt så igår, eller förrgår med att det var liksom en liten dödperiod efter det morgonrycket. Mm. Så vi ska liksom inte tappa modet. Nej. Jag tror det kommer att komma huggperioder under dagen när de hugger. Rätt vad det hittar man på sig, men det känns som generellt så är de djupare och segare nu. Ja. Så det är svårare att hitta de aktiva. Ska vi ta en repa ner till udden? Kan vi gott göra. Lika bra banka av alla ställena och sen börja om. Kan det räcka med en fisk liksom så. Kan vi se också, har vi, ja kanske att det är måstyg bort i sundet så kan vi ta någon där. Förbi. Fast ett riktigt måstyg menar jag. Tänk om man bara säger, kom måstyg så har man glömt bort att vi öste ut halvbröd. Bara fiska på vårt eget bröd. Morgonfisket verkar ha lagt sig och båtarna rör sig mycket. Vi tar en kik på scoreboarden som vittnar om att teamjiggar.nu är något på spåret med sina 2500 gram som skulle kunna vara det första teamet som är på väg att ge Team Westin en match som för tillfället ligger tryggt på sina 4070 gram. Jajamän.
Den är bra. Aj, fuck. Återigen en liten gädda som lurar mig. Nästa får en borre. Så är det bara. Är det giganten det där eller? Nej. Jo, det är giganten. Det är det? Ja. De är stekheta. Ja, de är alltid heta. Ni undrar säkert vad det är för ett läckert spö jag står och fiskar med. Det är ett Westin A5 som vi har tagit fram till den här produktionen, abborrefemman. Den är uppbyggd på en japansk Toray-klinga. Har faktiskt en riktigt skön aktion. Perfekt för crankbaits, jerkbaits, vibrationsbeten och hela köret. Tillsammans med den kör jag en Abo Ambassadör Revo EXD. En skitbra rulle med 11 kullager. Kastar som en häst sparkar. In på någon av våra butiker och shoppa loss ett kit. Nytt ställe, nya möjligheter för gigantenbåten. Vårt stora problem är att vi saknar självförtroende helt och hållet. Vi tror inte på något vi gör. Jag tror om vi kan avsluta den här episoden med en eller två abborrar. Få upp geisten i båten igen. Känna att vi gör rätt. Så blir vi livsfarliga. Nej, det blir vi inte. Men det blir roligare på någon vänster. Jag vet inte. Vad säger du, Röstan? Det är klart. Vi har ett stukat självförtroende. Vi ska söka lite mer aktivt över en lite längre sträcka här. Se om vi hittar aktiv fisk eller lite tätare med fisk. Någonting annat än de småttingarna vi hittade nu i alla fall. För klockan börjar bli så pass mycket att snart så måste vi göra något annat. Även om jag tror otroligt mycket på det vi gör just nu så kommer solen högre och högre och klockan rinner ifrån oss. Där var de. Ja, det där är smått. Det måste vara smått. Du ser det hela. Där satt den. Han är nog faktiskt större än de förra i alla fall vi fick. Kanske får lov att... Ja då. Ja då. Det är han. Oj. Ja, får vara lov att väga. Ja, för 17. Ja, för 1000. Det där är en tävlingsfisk. Gott. Härligt. Tack för ordningen. Vad skönt, nu kör vi. Fan vad bra. Vi får se hur långt såna här kan räcka nu då. Men efter den tröga morgonen så känns ju den här fruktansvärt skön, den här fisken. Ja, vad fan. 0,68. 0,68. Det var lite mer än jag trodde faktiskt. Äntligen släppte det med den så mentalt viktiga första fisken på pappret för Team Böjda Spön, som nu har lite mer än en halv fiskedag på sig att fylla pappret innan dagspoängen ska fördelas. Vågarna som vi använder i abborrfemman är den här från Sportfiskarna. Alla som blir nya medlemmar får en sån här som en liten välkomstpremie från dem. Och den är riktigt smidig och väger exakt. Så därför har vi valt att använda de här också. Riktigt jäkla bra våg. Enkel att hantera och väger som sagt korrekt. Så gå med i Sportfiskarna idag om ni inte är medlemmar. Jaha, vi söker lite här grunt. Då skulle vi ut på en grinna där borta. Vi skulle kolla av, men där dök det upp en annan lirare. Jag vet inte om det är någon av våra kombatanter där som vi ska... Det är lite svårt att se på hållet, men det är lite trist. Men så är det. Är det tävling så får man stå ut med att det dyker upp snikare. Snikare? Ja, som vill tarva på våra små abborrar. Ja. Nu är det så här, va. Vi har gjort en liten deal också. Om jag drar en borre på 101,5 kilo. 1,6 har vi. Så har vi 1,6. Nej, 1,5 har vi. Det är lätt bättre. Då får Johan se till att jag badar.
Ser verkligen. Det är lite så här... Ser verkligen fram emot det. Bittersweet, jag vet inte riktigt. Men den här gången är det faktiskt 18 grader i vattnet. Så att det kan till och med vara behagligt. Kanske. Inte med den här på kanske. Fan, är det giganten där borta? Ja, det är ett grund där också. Det är det. Ja. Jag hoppas på att de har så det. De är vana på att gå på grund. Jag tänkte med det. Alltså, han och dansken i en båt. Ja, fisk. Yes! Är den bättre va? Den är bättre. Ja, det där såg bättre ut. Ja, också. den är bättre. Här är den riktigt bra. Här. Ja, vänta. Ja, han är stor som fan. Oh! Soja! Så jävla bra! Vilken jävla abborrkung! Kände du också att jag är sugen på att dansa också? Alltså den här jiggen. Alltså, hur bra det är. Hur bra är den? Ja, det är galet. Åh! Under båten direkt. Det var flera där. Det var flera av dem där. Vilket... Alltså... Tank! Jag satt i morse på toaletten, tittade på den här jävla Inside Genesis och så bara, fan det där stället, det måste bara vara bra. Det måste bara vara bra. Och boom, så var det. Sen är det tur att vi träffade, alltså direkt. Nu börjar det hända grejer. Frågan är om våra eminenta butiker kommer ikapp utmanarteamet denna episod. Team Westin har ju en riktigt bra fiskedag än så länge. Det är brax Jörgen. Det var ett braxteam. Kan vara det. Ja, nu kommer de. Nu blir det fest. Ja, nej. Ta den då. Missade den. Det är massa fina fiskar där. Ja. Bättre? Ja, bättre än de vi har som minst i alla fall. Ja, den är fin. Den är riktigt fin. Åh nej! Nej! Ytterligare en lång fantastisk fisk på Deep Runner. Det är den klassiska Westin Headlight. Det är ju vår signaturfärg, headlighten liksom, och den visar sig gång på gång i alla vatten i stort sett. Headlight är inte alltid bäst, men den är aldrig fel. Funkar alltid. Ja. Mer eller mindre bra. Exakt. Den är aldrig fel liksom. Ytterligare en fantastisk abborre. Super snabbt vevad Deep Runner, Baby White Deep Runner i den klassiska färgen Westin Headlight. Och vägde, vad var det? 1070 och är 45 cm. Riktigt fin abborre. Stod i ett stim med ett gäng andra som antagligen var samma storlek. Ganska många fiskar också. Men de är sega idag. Det är inte lätt fiske. Det är svårt. Så vi får se. Vi jobbar vidare. Nu börjar vi få bra papper. Litet. Det är lugnt. Det är ingen stor. Det är lugnt. Det är ingen stor. Det är litet. Ingen hål? Nej. Det är sniper. Det är inga godkänt det här. Det kan jag aldrig tro. Ja, den är godkänd då. Här med en bakom, så det. Den där är godkänd. Det var en med bakom, så det. Den här är inte godkänd. Jo då. Nej. Vi får väl checka. Det är något på pappret, Stefan. Ja, den är 25 i alla fall. Försöker peta bort sig. Den väger väl 2 hektar eller så. Men det är dagens första. Så vi får väl ta och väga den. Nej, det var viktigt, Stefan. Det var viktigt. Ja, det är viktigt att få en fisk. Det är viktigt. Ja, jag väger 310 gram. Det är... Visa... Babys deluxe. Men så är det ibland. Fick vi i alla fall testa nya bulltees.
De blöda laken, det vill de ju ha. Liten Spinky Winky. Ja, det är dagens första fisk. Den får gå tillbaka. Hej då kompis! Oj, får jag skriva in en 300. Ge mig kardan på den, nu kör vi. Fan. Nu är vi med, nu är vi på tavlan och nu fick vi i alla fall känna på det. Så, nu tar vi mamma. Tar vi mamma med. Nu får vi skriva. Ja, den här är ingenting då. Ja, men det är en på papper. Ska vi väga den här menar du? Ja, vi väger den. Det är roligt att få lite fisk på pappret. Hela 180 gram. Wow! Det är de avgörande grammen där. Ja, precis. Ja. Jag vet inte vad man säger om det. Nej. Ja. En till i alla fall. En liten rackare. Den här ska vi definitivt peta bort från pappret. Hej då. Vi har i samarbete tagit hem 5 nya färger utav den nya. Robin står och fiskar med en färg nu. Och vi har, var har vi dem någonstans? Berätta om. Där. Våra kostymfärger som görs till de här serierna varje år, de går ju att köpa i just abborrfemman butikerna. Hos oss på Böjda spön, Jiggar, Sporting, Upplev och Giganten. Det är i våra butiker som ni hittar dem. Oj, nej. Han kom efter. Vart var han? Var den stor? Nej, han var i alla fall ett par hekto, men inte stor. Nu kanske godkänd. Nu kommer upp under. Kommer upp på den. Kolla, ser de ju det? Det är bra här. De är ute, Jonas. Jag möter lite här. Nu är det bara en halvtimme kvar till lunchrapporten. Hur tror du vi ligger till, gubbe? Hur vi ligger till? Ja. Det kan jag tala om för dig, gubbe. We are, as Robin brukar säga, klappsist. Jag tror faktiskt att vi inte är klappsist. Jag tror vi ligger näst sist. Näst sist? Näst sist tror jag vi ligger. Ja, då är det ju ett fall framåt. Framfall. Det är målet att inte bli sist. Målet är alltid att vinna i och för sig, men... Ja, vi måste vinna. Just den här sjön är jobbig. Jag tror att Westin ligger på ett ganska säker första placering skulle jag tro. Nej. Eller Böjda. Jag tror Böjda. Tror du det? Yes, Böjda leder. De har vi i och för sig inte sett på hela dagen. De har nog hittat ett ställe som de står och vet vad de snaskar på. Robin har fiskat här massor, han har koll. Man ska veta en sak med sådana här megavatten som det här är, för det är riktigt stort vatten. Att man kan hålla på ett helt liv. Vi har sådana här sjöar hemma. Och så hittar man ändå nya spots när man är ute. Små ställen man inte har tänkt på. Så det är klart som sjutton att man har en fördel och känner till. Men nej, jag tror Böjda har det. Ja, kanske. Ja, det är ju att intresserad av om det kommer en isglass flygande genom luften. Isglass? Jag vet inte fan vad jag fick det ifrån. Isglass. En popsicle? Jo, så här var det. Vi var en gång i lumpen så här, så frågade kapten då, det var väldigt seriöst då. Vid en kärnvapendetonation. Ja, då kommer det många olika saker utav tryckvågen flygande. Det kan vara brädor, det kan vara, kan ni ge exempel? Ja, det var ju allt möjligt. Det var ju gräs och all form av bråte, plåtar och allting. Sen droppar en isglass, säger han. Jaha, då blir det vedhuggning för Andersson i en vecka. Det var alltså inte en seriös kommentar. Man säger inte så. Nej. Isglass kommer inte flyga vid en kärnvapendetonation. Bara så du vet det. Okay. Det är en av de sakerna som man slipper få på sig. Det var dagens anekdot. Ja, det var... Ja, vi skjuta. Kärnvapenexplosion och isglass. Ja, det går inte ihop. Nej. Så kom Dan och Jörgen insvepandes här i vår vik, så att vi ligger nog rätt. De försöker snika in sig på våran grynna här. Så att det kanske är något tätt här. Eller det vet vi att det är. Nu har vi sett stora fiskar runt den här grynnan, men de har inte här att göra.
Nu kör vi här och de får ändra sin plan tror jag. Jag är riktigt spänd på att se halvtidsresultatet. Okej, tror du det ser ut då? Lägg en gissning. Vilka leder? Alltså gissa hoppad två olika saker. Jag tror att det är något team jag som sa gissa. Okej, jag gissar på att det är något team som har gått över 4 kilo. Okej. Jag ska inte säga vem Westin. Och nu har jag i sig sett dem åka lite båt. Så att... Men jag hoppas samtidigt också att vi ligger där uppe i toppen. Ja, det hoppas man ju. Ja, men vi har ändå 3 små fiskar och 2 tanks. Så att liksom en bättre fisk så gör vi ett jättestort hopp. Visst är det så. Ja, var det kräftan? Ja. Första kastet. Inte ett skämt. Ja. Jagar den här jäkeln. Ja, det är bättre än 290 i alla fall. Ja. 390 gram. Tog på en kräfta. 3 kast, 3 fisk. Det är väl rätt okej. Ja. Ta det lugnt. Vi vill ju byta ut de där. Ja. Nej, det är han inte. Det här är en 400 någonting. Creek Row. Dags att byta. Nu jävlar. Ja, där kom den. Från ingenstans så bara vaknar de till liv. Bättre. Bättre var minsta. Kanon. Grymt. Det var B-laget. Det var B-laget. De var lite mindre i den gruppen där. Var inte som braxstimmet. Det var små braxar. Men den går in på listan ju. Ja. Det här är ju uppgradering från våran typ 360 grammar. Det är nummer 5 detta blir det. Och så nu har vi vår näst minsta 960. 073. Oj. Härlig grön 40. 073. Tillbaka. Superduper. Intressant ser vi gott för upplevelse. Väldigt intressant. Eftersom det ändå var mycket fiskar i fin size så borde de ändå ha kunnat fått någonting. Eller om de bara lever på den här grynnan hela dagen. Den ser ju på pappret finare ut för den är grundare på toppen och sådär. Ja. Men den här har ju... Jag har inte hittat något grunt. Nej. Helt avstängda. Ska vi dra? Ja. Håkan och de måste tro att vi är totalt desperata och inte fått någonting. Kom hit, fiska 5 minuter, sen drar vi. Det kan vara bra. Tror de att om vi ligger bra till vid rapporten så tror de att vi är de som ligger sämst. Alltså vi har en fisk, ja 1,25 fisk på pappret. Och det är snart lunch. Och första avsnittet närmar sig sitt slut. Men jag tror ändå ganska mycket på oss faktiskt. Vi kan de här vattnen ganska bra och jag tror vi kommer att knäcka det under dagen. Så när den här dagen är slut då tror jag att vi ska vara med där uppe ändå faktiskt. Jag satte en. Likadan. Nej. Nej. Den är i alla fall en på papper. Ja, kanske det. Ja, den kan vi väl väga. Jo, men en på papper. Jo, men där är vi så olika. Jag bryr mig inte ett dugg om att fylla det där pappret egentligen. 250 grammare! Oj! Det kommer upp lite fisk i båtarna, men frågan är om det räcker nu när det inte är lång tid kvar till lunchrapporten, då teamen måste ta en 30 minuters paus innan andra halvan av fiskedagen börjar. De fleste herude i sportfiskeverdenen kender jo til Forsok Akademien.
Forsa-akademien är ju ett gymnasieutbildning hvor man har specialer på fiske. Och många elever som hamnar på Forsa-akademien kommer ju vidare i systemet. Vi har ju många av fotograferna i vårt här. Vi har många av killarna som tävlar i båtarna, eller inte många, men vi har ett gäng av dem som har varit med. Och jag har ju på Sporting har jag haft enormt mycket kontakt med Forsa-akademien. Jag tror jag har anställt 10 stycken igen de sista 20 år. 10 stycken som kommer från Forsa. Och normalt så har jag ju 4-8 praktikanter om året. Och, så det är en fantastisk utbildning för de som har något sportfiskeintresse. Jag ville önska det fanns där jag var pojk, men det fanns ingenting på den tiden. Jag hade gärna velat göra något sånt. Så om ni är sugna på att testa en bra utbildning, kombinationsutbildning med sportfiske, då kan jag varmt rekommendera Forsa-akademien. Fan. Brände jag. Nu var jag liten. Ja, den är ju 25. Ja, och 16. 5 minuter kvar till rapport. En rejäl höjning för oss. Det höjer oss 30%. Inget att bygga på direkt. Vi fortsätter. Vi måste verkligen pulla kanin över hatten efter lunch. Annars ska vi bara gå runt och glassa i 2 dagar. Jag har en plan. Ja, med bitterhet i rösten så är detta här mitt sista kast. Abborrfirman 2021, episod 1. Låt det bli en borre. Vi får ju be om ursäkt för en jävligt dålig insats. Alltså det kan det ska jag göra. Jag får be om ursäkt också för en mycket dålig insats. Men, satan! Det var det jävla. Oj, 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 oj. Undrar om den mäter någonting. Det gör den inte. Det var 25 centimeter. Ja, det kan inte hålla 25 centimeter. Nej. Ja, när jag står här och pep så bular jag in den lilla rackaren här. Ja, det kan ju inte räknas. Jag får ju möta den ju. Jag har inget annat val, Röstan. Nej. Ja, men jävla flyt. Jo, den är 25. Nej. Ja. Fan, då kolla oss. Jag avslutar episod 1 med det här monstret på 120 gram. Hälsa din mamma, hälsa syrran, whatever. Jag är så glad jag fick en fisk. Plopp. Första halvan av fiskedagen är nu över och det är 2 team som hunnit fylla pappret med 5 fiskar. Utmanarteamet med en grym start och fina fiskar på pappret leder med sina 5220 gram, följt av Team Jiggar.nu på 3490. Böjda spön har samlat på sig 1110 gram fördelat på 3 fiskar. Team Upplev Sporting och Sportfiskegiganten har vardera 2 fiskar och börjar nästa episod med att jaga fullt papper och de så viktiga poängen som delas ut i slutet av fiskedagen, alltså nästa episod där allt kan hända. Där kommer lite fisk. Ja, vi vet ju inte vilka som har vilka poäng, men vi vet att vi leder stort i alla fall. High five. Ha! Vi kan inte alls bara fiska kust. Och dra åt helvete. Lag 1. 5220. Lag 2. 3490. Kung. Här. Kravis! Bra fiskat. Så fan. Ja, vi ligger 3. Det är 3 lag som har det ännu tuffare än oss. Det är det. Det är bra med småfisk. En liten sån får du. Jag vill ligga över. Ja, jag vill vara lag 1. För de här lag 1 och 2 kommer att bli jättesvåra. Åtminstone lag 1. Den är alltså
dagfiske på den här sjön och 5 kilo. slå över 5 kilo som de har. Det är enormt svårt, men vi får ju bara gå all in för det, för det är vi vill upp högt. Lag 4 har 830, det är vi, för det är våra fiskar. 560-270. 4. Så vi ligger på plats 4. Aha. Lag nummer 5 har en 310, 160, 470 gram. Det är vi. Alltså nu håller i hatten. Ett lag har fått 5220 gram. Ja, vi är ju det sist ju. Ja. Men där är vi ju, ja, någon har fått 2 sådana pissfiskar ju. Pissfisk. Alltså har vi en jävla flyt och prickar på några borrar så kan vi fan bli... Det är träja ju. Vilka är det som har fyllt pappertalet? Ingen aning. Jag tror Jigga eller Upplev. Jag har absolut ingen aning. Man kan väl säga så här, det är 2 lag som har knäckt koden. Vi är en av dem. Det där är ju riktigt grymt. Ja, det där är fruktansvärt. 1300, 1160, 1070, 960, 730. Jag måste ha varit på morgonen. De har ju legat på exakt rätt spot. Ja. Sen är ju frågan, sen vet vi inte, de 3 som ligger efter oss, de kan ju precis som vi har fått en massa som de bara har vaskat. Du visar för dem hur det går. Hur man gör på eftermiddag. Nu tar vi och gör det som inte ska gå på ett sånt här vatten. Vi tar och fiskar grymt eftermiddagsfiske. Ja, absolut. Nu kör vi. Toppen, det lär ju vara. Det tror jag är böjda. Jag gissar på det också. För att Danne och Jörgen har vi sett, de har ju fart runt som fan. De har nog tagit det här resultatet, skulle jag tro. Och det var 3490, för de har varit uppe grunt och fiskat, dragit upp, fyllt pappret och så ska de uppgradera nu under dagen har de tänkt. Men skit i det här. Vi är 4. Det kan bli bättre. Ganska mycket bättre. Men vi måste hitta fisk som vi vill hugga. Vi måste göra det. Det kommer vara Westin som fick dem med oss, de fick 3-4 stycken direkt. De var först ut, så de hann ut och så fick de dem. Vi bommade våra chanser på morgonfisket. Ja. De andra fick 2 här, så 3 små. De andra har, det är kun dem där har fått. Det är 2 lag som har fått stora, resten har bara fått bebisar. Ja. Det är inte bra fiske kan man konstatera. Det var morgonresa. Det var 2 båtar lyckades att få ett par 3 stycken av dem där. Westin fick ju 3. Det är riktigt trögt, men får vi en kilos fisk då ligger vi 3. Jo, det är ju så. Ja, vilket fall som helst. Det är laget som fått på 5220. Höjer vi på hatten för. Och även lag 2 på 3490. Det är jättebra kämpat. Ja, det får man ju säga. Det är Westin och sen är det Upplev. Dansken och de har nog inte lyckats. Ja, fan det är så svårt. Ja, strunt samma. Vi fick ju en fisk här nu. Röstan fick faktiskt en abborre precis när klockan hade blivit slagen. För då hade vi legat näst sist istället. Ja. Så här står lite abborre här vi. Solen skiner. Man har tyvärr dåligt sällskap. Men vi ses i episod 2 nästa vecka. Hej! Hej! Missa inte nästa veckas avsnitt när de här 2 kustfiskarna fortsätter att piska insjövatten. Det blir spännande. Prenumerera gärna på YouTube-kanalen så du inte missar nästa veckas episod och följ gärna Tackle Shop Productions på Facebook och Instagram. Tack för att du tittar på Abborrfemman 2021. Vad gott ska bli med lunch. Ja, kör sallad. Du kör nyttigt du. Vad kör du? Jag kör de här. Nej. Vad är det där? Rolands stinkbomber. Åh, fan. Lukta på körren. Hur fan det ser ut som. Det är ju alltså hundskit som har kablat ut. Kablad hundloka. Åh fy fan.